starta med att idag ska vi råda rådet utifrån otroligt nära så här psykologiskt så nära sekretet. Nu står vi här ska vi köra? Här står vi i Stadsbiblioteket i Stockholm och här har vi fyra personer som har pratat på en debatt. Och jag tänker bara kul att ni vill presentera er med namn och vad ni representerar här idag. Jag heter David Karlsson och är verksam vid Nätverkstan i Göteborg. Ja, hej. Madeleine Hjort heter jag. Jag har skrivit en bok om konstens betydelse. Jag är helt min egen ute och föreläser och jobbar på uppdrag av andra så, i kulturvärlden. Jag heter Sven-Erik Lidman, jag är pensionär. Jag var en gång i tiden professor i idéhistoria i Göteborg. Och på ett sätt är jag kanske det fortfarande, men framförallt så är jag en som njuter av fritid i den här meningen. Alltså skola är skolan. Jag heter Sonja Schwarzenberger och jag är journalist och programledare. Och ikväll så har jag varit moderator för det här lilla samtalet. Vad för typ av aktör eller kluster ser ni liksom växa fram här nu efter? Vi har fått en ny kulturpolitik 2009. Vad är det som kommer födas för? Är det för typ av monster eller för typ av tjänsteman eller funktion i den kommunala kulturella verksamheten? Sverige fick en samlad kulturpolitik 1924. Så var det när det var liksom den sista våningen på folkhemsbygget. Alla kurvor hade pekat upp sedan början på 50-talet och sen kom den ekonomiska krisen. Men innan dess fick Sverige en fantastisk kulturpolitik. Det var en värld som, ja, det är på ett sätt väldigt länge sedan. Det var samma år som ABBA vann Melodifestivalen med Waterloo. Liksom. Och vad behövs det då för något för att liksom tillgodose de här nya behoven eller nya träskmarken? Träskmarker kan jag också. eller ja, det var ju så liv uppstår liksom med såna algsoppor och grejer, så att det är ju omöjligt att veta. Men jag tycker inte heller man ska bli för pessimistisk, och jag är inte helt med på så här att säga jag har fått en radikalt ny kulturpolitik 2009, för att kulturpolitiken är kanske tack och lov en ganska trög, det är ganska trög materia. Institutioner, de kommuner som har institutioner, professionella institutioner, måste bli aktiva helt enkelt med att kommunicera kulturen och konsten och se till att det tar gestalt där. Men alla de kommuner som inte har det, vad ska de göra? Det är en svår fråga helt enkelt. Men jag tror alltså elever måste få möta konst och kultur helt enkelt. Och nu kanske inte alla har konst, musik och kulturskolor som en frivillig resurs. Då måste ju skolan satsa på det här helt enkelt och lägga in. Och då blir det skolan och lärarna och rektor som blir viktiga figurer i det här framtida scenariot. Och det tror jag lite på, att de måste bli mer aktiva, mer kunniga och mer intresserade av att förstå att det är viktigt att driva den här frågan. Skolkarien också. Fler ansvariga politiker och tjänstemän måste komma upp, precis som konstnärer och institutionsföreträdare, med idéer om vad det är som ska satsas på kulturpolitiken framöver. Det är inte bara en politisk fråga för politikerna, utan det är för medborgarna överhuvudtaget. Ja, det jag hoppas på är ju egentligen att kulturpolitiken ska bli verkligen politiskt kontroversiell. Att det skulle kunna bli en fråga i nästa års val. Att det tror jag skulle vara väldigt viktigt. Och vad som skulle födas ur detta, det vet vi inte. Men vi har haft en icke-kulturpolitik på ett sätt nu under ett antal år. Kanske inte bara sedan 2006 utan längre. Att om det skulle så att säga kunna så komma fram olika alternativ, det vore spännande och väldigt viktigt. Ja. Men du frågade ju efter ett monster, och jag tror att monstret heter lolkatsen på internet. Justin Bieber hade över ett par miljarder, nej men gud, jag ska inte säga så här för att jag vet inte exakta siffran, men vansinnigt många klick på YouTube, och det är där vi kan sprida kultur idag. Men baksidan av det monstret är ju faktiskt även deltagarkultur, där unga människor idag faktiskt organiserar sig och gör saker som lunchbeats till exempel tillsammans, skapar rollspel, utvecklar den kulturen i hög grad. Men för att det ska ske så tror jag att vi behöver vad människor alltid har gjort eller behövt för att kunna tillägna sig kultur, mat, trygghet av världen, en utbildning i skolan. Alltså det handlar ju om ekonomisk fördelningspolitik.
Jag tänkte att vi kan ställa en sista fråga. När ni pratar så tänker jag på ämnet träslöjd som fångar upp väldigt mycket av. Om ni läser kursplanen för träslöjd så är det ganska radikala skrivningar där kring kreativitet, nytänkande, koppling till historien, förstå både komplexa. Och hur skulle liksom er drömscenario se ut, den liksom perfekta träslöjdslektionen se ut 2012 med stöd av det här kulturpolitiska landskapet? Förutom träslöjd så hade jag också kulturhistoria, dans, teater, som var min inriktning och konst som jag älskade, och det gjorde att jag också kunde tillägna mig historia, matematik, idrott, svenska och samhällskunskap i mycket högre utsträckning, tror jag. Därför att det är, jag, som jag minst upplever det, var ett otroligt viktigt växelverkan mellan ämnesområdena. Och det visade också betygsstatistiken i området där jag växte upp. En av de roligaste grejerna med träslöjd är den stolthet med vilka barnen visar upp vad de har gjort. Vi vuxna är lika stolta, men vi liksom, det är lite svårare att visa fram det. Men liksom i det rika folkbildningssverige så finns det, titta, detta har jag gjort. Det känner man även som vuxen. Alltså, i hjärnan, enligt någon sån här hjärnforskare som jag träffade, så är så att säga halva motoriska centrum, eller flera centrum är det i hjärnan, upptas av det som styr händerna. Men detta att se den här friheten i det, alltså det har funnits ansatser till detta, man har inte bara trä utan metallslöjd också, att man kan göra en massa fascinerande former. Alltså man tänker man kopplar ihop detta med möjligheten till datoranimation och liknande. Och samtidigt har alltså detta händernas primat i verksamhet. Jag hade ju vansinnigt mycket träslöjd som jag gick estetisk. Ja, jag tyckte att det var fruktansvärt. Jag skolkade mig igenom de flesta lektionerna genom att ta en vinkelhake och se ut som att jag var djupt koncentrerad. Men det jag ska säga är att jag också gick ut med vansinnigt höga betyg både hög- och högstadiet i gymnasiet. Och det berodde på att jag hade väldigt mycket...